Hallå! Idag kommer vi visa hur man kan dekorera sina muggar där hemma på 4 olika sätt. Det du behöver för detta är såklart muggar. Och till den första muggen vi ska visa behöver man en sax, penslar, varnish glue och decoupage och en skrivare. Till den andra behöver du decoupage och guldlöv, decoupage och marmorspray till den tredje och decoupage och tatueringar till den fjärde muggen. Och med utskrift så börjar du med att klippa ut det motivet du vill ha som du har skrivit ut från din skrivare. Sen tar du varnish glue och helt enkelt penslar på trycket. Du kan antingen välja att göra det på muggen eller direkt på trycket. Sen lägger du det med trycket ner mot muggen. Och när det har torkat, några timmar senare, så tar du lite vatten och gnuggar av det översta lagret av pappret. Till den andra muggen börjar du med att pensla på där du vill trycka dina guldlöv. Sen lägger du bara över guldlövet på muggen där du vill ha det och börjar fixa i ordning som du vill ha det. För muggarna med marmorspray är det egentligen bara att lägga muggen upp och ner och spraya över från ett visst avstånd. Anvisningarna på detta står på sprayen. Och den sista muggen vi kommer att visa är med tatueringen. Och då börjar du med att klippa ut den tatueringen du har valt för muggen och applicera den på samma sätt som du gör om du skulle sätta den på din kropp helt enkelt. Sätta fast den och lägga på vatten och sen ta bort pappret. För att få allting att fästa sen så tar du ditt decoupagelack och helt enkelt lackar över trycket för att det ska hålla i disken. Detta gör du även på alla andra tryck. Sen ställer du in detta i ugnen. Tiden för hur länge du har inne muggarna står på anvisningen på ditt decoupagelack. Och här har vi resultatet på hur det blev med de 4 muggarna.